Eders majestäter, eders kungliga högheter, herr talman, eders excellenser, mina damer och herrar. Vi tar nu några raska kliv över Stockholms slotts inre borggård och går in i Bernadottebiblioteket, i vilket bevaras ungefär 100 000 böcker som har innehafts av familjen Bernadotte, främst kungarna och drottningarna, från Karl den 14 Johan och drottning Desiree till Gustav den 6 Adolf och drottning Louise. Den första boken i samlingarna som med säkerhet kan knytas till en Bernadotte är den här, i vilken den 17-årige Jean Bernadotte skrivit sitt namn. Det är en bok i juridik, och när han skrev detta så var han alltså fortfarande inne på att följa sin far i fotspåren. Senare, samma år, 1780, så bestämde han sig som bekant för att ta värvning i den franska armén och därmed kasta in historien i nya banor. Karl XIV Johan hade en mycket praktisk och osentimental inställning till böcker. Han var ingen nöjesläsare. Böcker var för honom rena informationsbärare som han begagnade till att skaffa sig mer kunskap. Denna praktiska inställning gjorde också att han såg inte sitt bibliotek som uteslutande sitt eget, utan det var också till för uppvaktningen, för hovet. Det kan man se på den här lilla boken i mitten, en bok om Spaniens historia, som är på svenska. Ett språk som Karl Johan som bekant inte lärde sig. Den här bilden får symbolisera ett ganska trött uttryck, nämligen böcker är så mycket mer, bibliotek är så mycket mer än bara böcker. Det får man ibland höra som om det vore någonting nytt. I själva verket så är det så att bibliotek alltid har varit mycket mer än bara böcker. Inte minst i de Bernadottska biblioteken. På bilden ser vi till exempel ett av Karl XV:s fotoalbum. Och fotografier, musikalier, kartor, litografier och hyllningsadresser har alltid räknats som delar av de Bernadottska biblioteken. Det här är Oscar den andres exemplar av Strindbergs pjäs Erik den 14. Strindberg var ju som bekant inte så road av kungligheter. Han tyckte speciellt illa om Oscar den andre, och kungen besvarade de känslorna hjärtligt. Här har kungen på titelsidan i pjäsen gett oss en recension. Det kan ej uppföras utan att man må skämmas. August Strindberg är en mästare, men egentligen i att uppfinna och slösa med de otäckaste, smutsigaste och grövsta skällsord som på dålig svenska kunna framvrålas. Hela stycket är ett ej ogenialiskt smackverk, ohistoriskt och omänskligt. Och det geniala påminner läsaren om att djävulen också är ett stort geni, ett vida större än AS. Undertecknat O. Elakt men roligt, som det heter. Men det är mer än så. Det intressanta här är att även om Oscar den andre som sagt tyckte hemskt illa om Strindberg, så hindrar inte det att han har gjort sig omaket att läsa pjäsen innan han sablar ner den. Och dessutom, han erkänner att Strindberg är ett geni, även om det för kungen var en ondskefull genialitet som talade. Det hade Oscar den andre velat göra det lätt för sig, så hade han naturligtvis bara kunnat tänka så här att den där Strindberg, det är en skum typ, rabulist och republikan och upprorsmakare av värsta slagen, står för allting som jag tycker illa om. Jag läser någonting annat istället. Men på Oscar den andres hyllor så står det inte mindre än 30 böcker av Strindberg. Så det är uppenbart så att han var så pass intresserad av litteratur att han höll sig ajour med utgivningen, även om han inte alltid gillade den. Det här är också en bok ur Oscar den andres samling, en bok om de hinsides tingen som kungen intresserade sig mycket för. Som ni ser här så brottas han med texten, ibland håller han med författaren, han säger emot, han gör långa egna utläggningar. Och det här att Oscar den andre läste med pennan i hand, som man säger, gör honom till en av de kungligheter som man kommer närmast via ett studium av hans boksamling. Visa mig ditt bibliotek och jag ska säga vem du är, brukar det heta. Det här är faktiskt samma bok, fast ryggen.
Detta som illustration till hur de böcker kunde se ut som köptes in av kungafamiljen. På 1800-talet så var det nämligen så att de flesta böcker levererades häftade och sen bands in efter läsning. Så i slutet av 1800-talet fick man lägga på ett par kronor på inköpspriset om man ville ha det inbundet. Allting bands inte in, men mycket gjorde det. Och resultatet var ofta såna här enkla men stabila halvskinsband som är gjorda för att klara många omläsningar och sparas inför framtiden. Kronprinsessan Margareta kom till Sverige 1905 och med sig hade hon bland annat den engelska barnbokstraditionen. Tidigare barnböcker här i Sverige kunde vara rätt blodtörstiga historier som handlade om alla de ohyggligheter som drabbar odygdiga barn som inte äter upp sin gröt och inte gör som mamma och pappa säger. Den här något mer lekfulla engelska inställningen kommer här till uttryck i en av Arthur Rackhams illustrationer till Peter Pan. En bok som ingår i Kronprinsessan Margaretas boksamling. Vi ser här de mystiska älvor och feer och väsen som befolkar Kensington Gardens i London. Mannen i bakgrunden är ingen mindre än Edvard den sjunde som hälsar på en trädande som artigt lyfter på lagerkransen för sin konung. Nå, man kan ju inte leva uteslutande av Strindbergs historiedramatik eller teologi eller ens engelska barnböcker. Man måste ju ha lite underhållning också. Här ser vi några mycket tidstypiska deckare från tidigt 1900-tal. De har ingått i Gustav V:s boksamling. Och det intressanta är att det har inte alltid varit självklart att den här typen av böcker skulle sparas överhuvudtaget. De betraktades helt enkelt inte som fina nog. Idag är vi naturligtvis väldigt glada att man valde att behålla dem. För att vi tycker att det är lika intressant och spännande att Gustav V läste detektivromaner som att Oscar II läste Strindberg. Bilden belyser också en annan sliten fras, nämligen böcker har sina öden. Ganska platt uttryck eftersom allting naturligtvis har sina öden. Men det är dock så att historien om de Bernadotteska böckerna är inte bara historien om de böcker som finns kvar i Bernadottebiblioteket. Det är också historien om de böcker som inte finns kvar där. Karl XV:s bibliotek köptes av det kungliga biblioteket när han gick bort 1872. Hans drottning Lovisa testamenterade sina böcker till sin dotter Louise som gifte sig med kronprinsen av Danmark. Och hennes böcker tas idag därför kärleksfullt om hand av Bernadottebibliotekets systerinstitution i Köpenhamn, Dronningens Handbibliotek. Det finns också stora samlingar Bernadotteska böcker i Oslo, både på slottet och i Nationalbiblioteket. Böcker har sålts, auktionerats ut, givits bort och makulerats. Och det kan vi naturligtvis slita vårt hår över idag. Men det är inte desto mindre en viktig del av alla bibliotekshistorier, inte minst den Bernadotteska. Har ju Bernadottarna inte bara läst böcker, de har skrivit böcker också. Karl XIV Johan publicerade sina order och proklamationer från fälttåget i Tyskland 1813. Oscar I skrev en berömd bok som Kerstin Hagsgård ska tala lite om senare. Oscar II:s bibliografi är mer än 200 nummer och prins Wilhelm skrev inom de flesta genrer. Här ser vi en bok som heter Fom Nil som dåvarande kronprinsessan Victoria skrev som en konsekvens av hennes resor till Egypten runt 1890. Den gavs ut i en liten men mycket fin upplaga med pärmarna rikt illustrerade med egyptiska motiv. Kronprinsessan Victoria valde också att illustrera boken med egna fotografier. Victoria var en duktig och intresserad fotograf och bara från de här två Egyptenresorna så finns det 3000 fotografier bevarade. Här ser vi ett exempel på ett av de mest berömda turistattraktionerna i Egypten, templet vid Abu Simbel. Men vilken bok skriven av en Bernadotte är det då som har nått den största publiken? Ja, det är tveklöst den här, Slutet av greve Folke Bernadotte.
Den handlar om hans förhandlingar med det tyska rikets ledning under de sista skälvande veckorna av det andra världskriget. Vi ser här till exempel lyxupplagan med handskriven dedikation från författaren till Gustav V. En av de många häftade upplagorna som var billiga så att alla skulle kunna köpa och läsa. Det finns också översättningar till engelska, tyska, franska, spanska, portugisiska, lettiska, tjeckiska och håll i nu esperanto. Det sistnämnda är naturligtvis ett säkert tecken på att en bok har fått mycket stort genomslag. Vi har sett hur böcker som köptes och bands in kunde se ut. Jämförelsevis enkla och robusta historier. När det kommer till gåvor så hamnar saken i ett helt annat läge. Om man vill ge en present till sin kung eller sin drottning så vill man naturligtvis ge någonting fint. I det här fallet är det en upplaga av Thomas A. Kempis i Jesu efterföljd som givits som gåva till drottning Sofia. Den är inte bara inbunden i sammet utan även för säkerhets skull försedd med förgyllda spännen och ädla stenar. Öppnar man den så är den i högsta grad ordinär bok tryckt på dåligt papper som tiden sakta förtär. Men utsidan är vacker. Gustav VI Adolf var en delvis annan typ av boksamlare än sin farfar Oscar II. Gustav VI Adolf hade naturligtvis ett stort intresse för böckernas innehåll, men han hade ett parallellt intresse för böcker som objekt, som bokband. Och därför köpte han gärna så kallade rara böcker. Och en rar bok är enligt en engelsk boksamlare "a book that I really want but can't get my hands on". Gustav VI Adolf var dock mycket duktig på att lägga vantarna på de rariteter han ville ha. Här har vi ett exempel ur hans samling. Det är en riktig kioskvältare. Det är "The Lives of Eminent English Judges in the 17th and 18th Centuries". Den är utgiven 1846 och inbunden strax efter sekelskiftet 1900 av en av de mest exklusiva engelska bokbindarna. Den är till och med försedd med en liten illustration bakom glas av en av historien sorgligen bortglömd engelsk domare. Bernadotte Ettens bevarade böcker ger en unik inblick i en familjs läslusta, bokintresse och tjänstutövning under 200 års tid. Sista ordet får Oscar II:s favoritfiende, August Strindberg. Han arbetade faktiskt här på slottet, på Kungliga biblioteket, på den tiden som det låg i de lokaler som idag huserar Bernadottebiblioteket. I boken En dåres försvarstal så beskriver han hur han står på balkongen och blickar ner över hela härligheten. Han skriver: "Biblioteket öppnar sig som en avgrund nedanför mina fötter och härmar med sina 100 000 volymer en gigantisk hjärna där svunna generationers tankar har ordnats i hyllfack." Tack så mycket.